What's up allihopa, välkomna tillbaka till Captive Minecraft. Och i senaste avsnittet så var vi inne i The End och failade ganska stenhårt. Så att jag håller på, och den här lilla spawnern hittade vi ju under våran bas, inte så långt ner. Som tur väl var så gjorde jag faktiskt så att jag satt upp torches och tog inte sönder den. Så att vi har faktiskt en mobspawner, och jag tänkte vi skulle bygga en mobbas helt enkelt. Jag har börjat. Jag har börjat gräva ut under. Jag har grävt ut 4 blocks varje sida. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bam. Och bam, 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 bam. Så att vi helt sonika ska kunna farma lite XP. Även då när vi får ihop till enchantment tablet och alla bookshelves, så kan vi enchanta och fortsätta enchanta level 30. Så att det är väl egentligen det som jag sitter och håller på med just nu. Jag gräver vidare lite, så ska vi se var vi hamnar någonstans. Så där allihopa, nu börjar det bli i ordning. Ni såg precis att det droppar ner mobs. De flyter hela vägen och de drar in i hålet. Sen håller jag på att plocka bort de sista stenarna i golvet bara. Här inne är det ju egentligen kolsvart. Det är ju bara jag som har fixat gamman. Så det ser inte ut som att det är svart. Men det är inga torches. Och ni ser de spåna som de ska. Så vi sätter igen där. Nu har jag grävt ut här under. Och här kan vi bara stå och farma XP. Eller vi. Jag kommer stå här ett tag. Kanske inte just nu, men vi får i alla fall ihop XP, vilket är jäkligt bra. Så att vi kanske då kan förbereda oss lite bättre för det igen nästa gång. Och inte bara hoppa huvudet före rätt in. Det var så jävla dumt. Kanske får fixa en dörr bakom mig med, så inte kommer en creeper och slår ihjäl mig liksom. Ja. En sak till som vi ska hitta på i detta avsnittet, det är att vi ska försöka fixa cyan clay. Och för det, om jag förstår det rätt, är blå och grön. Så får vi cyan dye. Och då kommer vi att klara ytterligare ett monument. Vilket är riktigt hype faktiskt. Jag tror det börjar bli kväll med, så att jag är rädd att han ska spåna upp och att jag ska missa det. Jag kan hålla lite koll på honom. Se om vi kan få någonting bra från cyan. Eller cyan, eller vad man nu säger. Vi studsar upp igen. Han är där! Han är där! Kom igen nu, snälla. Nu måste jag ju klara detta. Jag vill hoppa så högt och långt upp som möjligt och bort här. Oj. Måste aima mycket högre. Då går pilarna snett ibland. Jarrå! Vi klarade den. Vad skönt. Slipper jag tänka på den mer. Den är inte innanför heller. Och inte den. Så ingen ny kista, inte här uppe i alla fall, vad jag vet. Det är typ detta trädet, om det skulle vara någonting inuti trädet. Det var det faktiskt på ett ställe. Så var det en liten kista som gömde sig inuti trädet, så att det kan vara värt att kolla i alla fall. Men det ser det inte ut som. Just det, vad fick vi från monument? Glas. Glas och regeneration och swiftness. Det är bra. Det går ju framåt. Glas kommer vi kunna använda till att göra såna sen. Vi skulle behöva en endaste blaze rod också för att göra ytterligare en eller för att göra ett vad heter det? Brewing station. Då behöver man
Jag tror det är en Blaze Rod. Jag hoppas det så det inte är flera stycken. Jag tycker vi gör så att vi studsar in i Nether och ser om vi hittar någonting där. Som sagt, behöver bara en endaste Blaze Rod. Nu får jag nog sätta ut mer facklor med. Det här är det värsta, om det kommer en creeper eller någonting. Alltså, känns ändå som att det är rätt hyfsat. Kanske här. Så någonting. Hoppas jag. Räcker. Det är lite jobbigt när man har stängt av. När man har stängt av gamman, om man säger så. Så att allting är mycket ljusare. Här nere precis ligger farmen. Gör inget. Nu tappade jag bort mig här. Här ligger farmen. Så det är inte så långt faktiskt. Och sen ett snäpp ner till. Där vi saknade ett block. Här. Nedanför ligger Netherportalen, tror jag. Okej, då är det visst en till. Så att vi går väl in. Se om vi hittar någon blaze. Eller om det slutar som vanligt med att jag dör här inne. Massa pigments. Så alla de här pelarna. Det var när jag försökte bygga mig upp i taket där och hittade en liten kista där uppe. Jag hör en blaze i alla fall. Och den kistan kommer jag inte åt. En enderman. Där nere har vi en blaze längst ner. Och så är det bara en med. Det jobbiga är ju om jag inte får en blaze av honom. Eller en blaze rod. Skjut inte på mig. Eller om jag slår en pigman. Jag fick faktiskt blaze rodden. Och då är jag jäkligt nöjd med det. Så vi tar oss hem igen. Då ska vi se, för att jag sprang upp här så kom jag på att de här är framme nu. Och varför inte använda guldet? Jag kommer inte på någon anledning till att jag inte ska göra klart denna. Eller spara guldet egentligen. Förvandlades till sten så man inte ska kunna ta tillbaka dem. Synd. Där har vi The Golden Apple, Bane of Arthropods och Knockback. Får vi nämna det bra. Det sista vi ska göra, det ska vara att försöka klara en till. Där har vi Librarian. Jag fixade ihop så mycket böcker jag hade eller kunde ha råd med, så att säga. Så att nu har jag för tillfället bara en enda sugarcane kvar. Vi har 17 leather, men vi kommer givetvis kunna fortsätta med detta också. Vi börjar så bara. Då har vi någorlunda trades. Återigen, det är back to the grind. Fortsätta bara få ihop mer såna här grejer så att jag kan förbereda mig för Ender. Ender Dragon, rättare sagt. Det är typ detta jag håller på med nu när jag inte spelar in. Så att jag kommer fortsätta återigen och grinda bara. Döda grisar. Få ihop mat. Varför inte slänga in den där och den där? Så att jag får tacka så jättemycket för dagens avsnitt. Vi klarade ändå ett par achievements. Vi sköt ihjäl han. Vi har byggt en mobfarm. Även om inte ni fick se jättemycket av mobfarmbygget. Men jag tänkte att det är
Fasiken är inte så roligt sitta och glo på. Så att jag hoppade över det mesta av det. Hoppas det var lugnt för er. Ni såg ju hur den funkade senare. Så att återigen, tack så jättemycket för att ni har kollat. Glöm inte att tumma upp detta avsnittet. Glöm inte att kommentera om det är så att ni har några tips, några idéer på hur vi ska kunna göra till exempel Overkill. Som är en jäkligt svår achievement som inte jag vet hur man går tillväga med riktigt. Så uppskattas det jättemycket. Ni är helt underbara. Vi hörs i nästa avsnitt. Ha det gott, hej!